Tjena Marcus Nyman och detta är del 13 av min Half-Life 2-serie med Martin Bum. I denna serien kommer ni få bland annat se detta. Okej, det här känns inte säkert. Jävlar, inte det där ganska... Besviken jävla... Oh shit, är det inte... Nej, du skojar! Sist så dumpade vi våran bil vi fick och bytte ut den mot två andra rötna bilar vi hittade vid något hus. Efter det åkte vi från ställe till ställe för att ta oss vidare till det onda stället. Men på vägen märker vi att man blir odödlig om man dör och till slut blir vi odödlighetsgrannarna. Men efter att vi har haft kul som odödlig en stund så känns det lite som fusk, så vi startar om allt och blir dödliga igen. Men kommer odödlighetsgrannarna kunna hålla sig dödliga? Det får vi helt enkelt se. Så vi får nog försöka hålla oss vid liv extra noga. Så att vi inte blir odödliga. Alltså, det är dilemmat liksom. Om vi dör, då blir vi odödliga. Det vill vi inte bli. Men alltså, värt att det är du som kör och skjuter med den där. Ja, just det. Okej, men jag hjälper till med min pistol. Nej, jag hjälper till med min kofot här då. Bam, bam, bam. Kan jag inte få skjuta med pistoler? Jo, det kan jag. Kör då för fan! Där borta ska vi där, eller? Ja, då nu ska vi använda, ska vi köra den där grejen nu? Kan vi göra det? Oh. Shotgun kille! Men jag kan inte skjuta bakåt! Vi ska aktivera den här! Jamen! Shit! Det snubbar överallt! Ja! Jag dog! Döda honom! Jag dog! Jamen! Tänk om vi blir odödliga nu! Vi var inte så försiktiga. Nej. Nej! Hela spelet kraschade! Vi dog så hårt. De tänkte liksom att om ni dör i det här spelet, då dör ni för alltid liksom. Nu är vi inte immortal grannar längre. Så nu vet vi att om vi dör nu, då dör allt. Alltså, vi får inte dö helt enkelt. Ser du vad jag har för något då, eller? Bazooka! Vad fick du den? Du spanar med den. Jag ska inte ljuga. Jag spanar med den. Oh. Nu kommer de där borta. Oh. Jag kan inte skjuta på någonting som är bilen. Ah, är vi fasta? Ja, nej, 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 nej. Jag tog en. Vart är den landade då? Oj, de är ju där uppe. De är jättebra på att sitta. Jag tar en till snubbe här. Nej, va? Han dör mig på exakt samma ställe sen du sist. Jävlar, du blöder hela ansiktet. Aj. Okej, jag väntar på dig här. Okej, bra, bra. Jag börjar i början. Jag kommer... Ja! Nej! Hoppa in i bilen, brorsan! Ja, men jag har ju inte spånat än! Åh! Vi kör varsin bil. Let's go, för fan! Wow! Nu är det bara plöja. Vart är den där som dödar mig? Jag ska döda honom. Var är du? Var är du? Var är han? Ja, vad fan är han? Och där är han! Där! Jag ska köra över honom! Kör du över honom? Jajamän. Åh, här är han. Jag parkerar på honom. Nej, det var jag som låg där som körde över. Vad är du? Ja. Okej, vi ska ta oss upp här tror jag. Ska vi inte sätta igång den här då? Boom, boom. Ja, boom, boom. Jag ser det boom, boom, boom. What? Gick den sönder? Nej, nu. Nu. Så. Vi ska väl upp här då, antar jag. Jag gissar på det. Åh, oh, shit. Du gav mig lite grejer. Men då har jag också bazooka då. Ja. Wow, wow, wow. Fuck that. Om du dog inte. Jäklar, jag kommer dö. Jag dog. Vart kom allt folk från? Jag vet inte. Jag kommer dö också! Nej! Okej, så vi måste ha en plan. Okej, du satte igång den. Gött. Ja. Okej, så direkt när vi går upp dit borde vi direkt typ hoppa ner eller någonting. Jag tänker att vi kanske kan kasta granater bort dit. Nu när de spånar. Ja, det kommer komma någon här nu. Och sen så kommer det komma folk där borta. Så jag tror bara köra tunga artilleriet liksom. Men vi måste ha någon safe point. Något ställe man springer till. Som man är safe på helt enkelt. Ja, det är ju ingenstans egentligen. Bara bakom det här vita huset. Ja, ska vi köra bakom vita huset där? Ja, okej. Okay. Är du med? Ja! Yeah. Ah! Let's go! Det kommer komma en här, jag vet det. Ja, exakt. Ja, en här! Då är han. Vart är det mer folk? Åh, här är en safe place!
Safe. Men nu spånar en där uppe. Hur är det möjligt? Oh shit, de har ganska granater. Det finns safe place det här under. Ja. Så, okej. Det är en som är där uppe med. Ja, vi får köra med en sån där. Ja, du tog han. Ja. Okej, okay. Jag vet inte hur många det är som är kvar nu. Men jag tror det är lugnt. Okej, okay. Perfekt. Finns det några grejer där? Då tar vi ammo här. Här fanns ju. Nice. De la ju det där varför lura oss typ. Ja. Lurade faxer. Hur kom vi upp dit? Där. Det funkar stegar. Ja, det är frågan alltså. Jag tror att vi kommer få köra den där kranen. Tror du det? Ja! Jag tror vi ska lyfta upp de där bilarna. Okej, okay, du får köra kranen sen. Och så ska jag sitta igen. Eller så ska jag stå på. Jag vill stå på plattan när den åker ner. Åh! Oh! Det vill jag göra. Okej. Vad är det här? Jag tror vi ska vika. Nej, jag tror vi ska vika ner den där. Förstår du? Ja, det måste det vara. Ska jag hoppa in den här då? Ja, gör det. Ska jag ta upp här? Så väntar jag här. Ja, det väntar. Där fanns en steg också vi kan klicka ut. Så. Så kan man komma upp där nerifrån. Ja, då ska vi se hur det här fungerar. Mjam. Wow! Wow! Wow, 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 wow! Åh oh shit, det kommer snubbar nu tror jag. Var? Garaget öppnades. Där kommer okay, snubbar! Granat! Okej. Okay. Höpp! Wow, wow! Wow! Jag stod på den ett tag! Okej, okay, sänk ner den! Okej, okay, vänta. Det kommer vara värsta advantage point för mig. Jag kan stå där och bara pep. Här är den. Okej, okay. Nämen. Det var inte närheten. Okej, okay, jag tänker ner igen. Här kommer den direkt. Samma ställe. Men alltså, studsar den upp direkt eller ja. Är det du som gör det? Ja, men jag kan bara klicka ner den en gång. Och sen... Oh. Wow! Oh. Jag glider av! Ah! Nej! Du hade kunnat komma upp på andra delen utan att vi tog den här bron. Åh, nu står jag på den. Wow! Åh! Oh. Wow! Wow! Okej, kan du köra runt mig nu tror du, eller kommer jag ramla av? Jag kan dra upp dig till lite grann. Ja, gör det. Yay! Kan du hoppa över till det stället där vi inte kan vara nu? Jag vet inte. Fan, fråga dig om man vill testa det. Jag tänker det kanske är en vägg här. Alltså osynlig vägg. Ja, du I'm faller av nu, då är du fan död alltså. Kan jag dra den längre så? Oh, det blir lite gung på den. Ja, det är jävla gung på den. Ja, det är jättehögt upp nu. Ja, ska jag dra den till där nu? Okej, gör det. Okej, kör du hela tiden? Dra åt sidan hela tiden, ska vi se. Om vi kan hänga med. Jävla wow. Snabbt det går nu! Ah, okej, okay. Det här känns inte säkert. Wow. Okej, okay, vi testar det här hållet. Vi ska se vad som händer nu då. Oh. Och så ner där framme också. Vänta, vi drar ner lite grann för att jag har svårt att se det här. Så. Wow. Okej, okay, är du redo på ett jävla gung? Ja, okej. Okej. Wee! Okej. Anhållet! Åh, jäklar vilket gung det blev! Åh, oh, det blir det! Det var kul så länge det var. Fan, vad kul att du lyckades då. Jag vill också testa. Nej, fan! Nej, man glider väl så mycket. Hur fan stod du kvar? Nej, jag vet inte. Jag träffade mitt på. Va? Du! För mig känns det inte som att den är faktiskt, alltså att den är riktigt formad liksom. Ah! Nu! Ja! Nu! Man bra! Måste du få nirvana i den. Och nu ska jag inte röra mig alls. Okej, okej. Okay, okay. Ska jag hissa upp dig först då? Ja. Det känns ganska, alltså jag står inte helt i mitten på den, men det känns ganska i den. För mig så gör du värsta såhär moonwalken i luften. Ja, jag vet. När du drar mot sidan sen så kommer jag springa, fast bara med dig då. Okej, okay. Är du med? Ja. Då kör vi. Då kör vi.
Det här känns fan inte säkert alltså. Oh, det nej! Ah! Dog stenhårt. Ja, fan. Nu har jag fått vara uppe i alla fall. Jag har inte sett det goda livet. Ja, jag fick den! Men den kan jag vara där i då! Ja! Ja! Ta den där! Okej, men okay, du kan ta upp den där nere va? Nere. Ja, hoppa ner den. Hoppa ner den till den. Det här är bara det bästa det jag har haft sedan jag föddes. Okej, där. Nu ska vi se. Nej, jag missar. Det är jag träffar. Du är bara lätt. Jag dör! Okej, jag dör inte längre. Det är lugnt. Nu är högst upp. Aj, jag dog lite grann. Okej. Backa in. Ja, du ser dig där. Hallå! Jag tror det är för att de här tunnorna är inne. Jag pressas mot dem, tror jag. Okej, men försök ta ut dem då. Ja, vänta. Ja, jag ser. Okej. Du borde bara se lådor flyger. Ja, spottar ut tunnor. Sådär. Jag är helt safe nu. Vänta. Jag måste sänka ner dig och sen köra världens speed around nu. Jag tar liv. Men där kommer ju nästa överhärdräkt nu. Wow, vad snabbt det går! Jävlar, det är värsta! Ah! Vad splätar dig! Jag ska lägga i båda bilarna, vänta. Kommer du in med båda bilarna? Ja! Shit! Fan, de får inte komma hit, vad fan! Vad kom igen då! Jag har skott! Ja, den här jäveln. Dö bara. Så. Vad fan, jag sitter i hälften inne! Vänta. Ta inte upp med en. Ja, men. Nej! Jag ville hoppa in i den bilen längst in. Okej, gör det då. Okej, jag sitter i den. Nu kör vi. Ja. Och träffa i mitten. Och nu jäklar Marcus. Det här är bättre än Liseberg ska du veta. Min bil håller på att åka ut med den andra täpper det. Okej, då har vi dig. Jag ska hitta rätt höjd här bara. Okej, det här blir bra. Nu kör vi. Kör. Oh, jävlar vad snett. Oj. Vad hände? Vad hände? Spelet laggar ihop för mig. Jag klarar mig dock. Bilden har frysit för mig. Jag kan fortfarande styra. Jag hör vad jag gör. Du hör vad du gör. Dog jag nu? Du är vad du äter och du hör vad du gör. Nej, du har inte dött. Nej, du står här någonstans tror jag. Varför? Eller nej, du hade dött. Jag älskar fysik och kranar. Bryggan är upp, men jag kan ju bara gå förbi nu. Jag kommer då. Ja! Det är folk. Oh! Det är folk där. Wow, massa folk! Det är så mycket folk där. Oj! Wow, bam! Oh shit, jag dör. Bam! Det är så mycket folk! Oh, jag träffar någon. Hur är det? Okej, kolla nu. Jag offrar mig själv och döda ingen. Oh! Jag har jättelite liv, så... Ja, den är där! Ja, men det är bakom den där. Jag kommer snart. Där uppe är du. Okej, då kör jag in nu. Det är inte liv på skott! Jag snipar härifrån. Bra. Sen träffar jag inget, men det är ju lugnt. Är det någon kvar? Det var en granat där, jag bara hörde bara. Nä. Nu ska jag göra ett till experiment. Det är bara en snubbe kvar. Den fastnade. Men han vet inte ens vad vi är. Varför då han inte har det där? Sköt en granat på dem. Så, nu kör vi! Gött. Var vi här då? Ta hämta skott. Är det någonting? Det lär komma miljarder med snubba till. Så fan, ta upp det grymmaste vapen du har. Okej, jag tar fram... vänta. Står det en sån där? Vad är det här? Wow. Nej, det är ingen folk här.
Men vad är det här då? Här är en radio. Det får vara lika bra för att jag jag har lite tv-abstinens nu. Jag måste också. Vänta, kan man kasta ut genom något av de här fönstren eller? Det här var gött, för man måste höra klinget liksom av glaset som krossas. Nej, nog inte. Nej, det går inte. No! Nej, det går inte. Okej då. Kasta in den där. Ja, ja, min abstinens är klar nu. Jag tar och drar den här spaken. Okej, dra i spaken då. Vad hände? Och det gick en signal. Det öppnade. Vi ska ha med bilarna där. Eller? Så ska vi köra rakt igenom. Jo, det måste du nog. Jajamän. Okej. Jajamän. Då måste vi hämta bilarna. Kör in i den här röda containern då, eller? Ja, är det åt det hållet? Har du det? Mm. Okej, det är bra att den ligger med den här. Boom. Grejen. Martin, boom. Ja. Martin, boom. Det där är mina manicket. Martin, boom. Boom. Så, boom. Där har vi en bil. Martin, boom. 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 Martin, boom. Så, jag är inne båda två. Okej, nu kör vi. Okej, det kommer ta jättesnett nu. Wow! Förlorade du liv? Nej, jag sitter i en bil. Försiktigt, försiktigt. Nu vill jag inte att det ska krascha igen spelet. Okej, försiktigt. Försiktigt, försiktigt. Åh, jäklar vad det svänger runt. Ja, jag kan se det. Jag ser ju bilar och luftet på att åka ur. Vi vill bara två bilar med oss. Okej. Jag slängde den typ från andra sidan. Jag skulle passa perfekt med att jobba så här på en hamn och lyfta container och grejer. Ja, men den här kan vi slänga dit och den här kan vi slänga dit. Kom, ska jag visa. Hoppa ur bilen. Kom hit bak. Och så trycker du på E mot den där. What? Finns det ammo bak i bilen? Vi har ammo här. Här bak i bilen. Wow, vi ska hit. Vi ska svänga. Jag missade den detaljen. Åh, här kommer folk. Ja, men måste det vara folk överallt? Åh, shit, ska vi bara köra? Ja, jag bara kör. Är det massa folk eller? Kommer du bara köra? Ja, men säg att du kör då. Åh, jag missade hoppet. Åh, jag sitter fast. Jag sitter fast. Åh, de kastar granater på mig! Jag har två i liv! Jag är död! Ja! Skjuter de på sig? Vad är så skönt? Vad vet du? Det var något så skönt. Ja, fan, vi drar det från den här jävla crazy town alltså. Crazy town. Det var den där som skönt! What? Wow! Hela helikopterjävel! Åh, vi måste hoppa över där, Marcus! Boost! Boost! Jag missade nästan! Nej, jag klarar inte! Fuck, ja! Nej! Ah, jag dog! Shit, jag fastnade! What? Hur fastnade jag? Du sitter fast i diket! Den skjuter på mig fast jag är död! Vad är det där för någonting? Wow, nu skjuter den på mig! Jag kör! Okej! Och jag klarar också hoppet, för här kommer jag! Wow! Får vi byta bil här? Måste byta bil! Hej, här ligger massa... Vi ska ta ner helikopter ju! Hur då? Bazooka, det ligger här! Okej, har jag någon bazooka? Jag har bazooka! Jag träffar den! Gött! Kom igen då! Ja, jag träffar Östra! Ja, den är snabb! Ja! Får vi ner den? Där träffar vi! Alltså, den måste ju fan spränga snart! Vart är massa skott till? Här! Okej! Men jag fick inga skott! Här finns ju oändligt! Där! Ja! Såklart! Aj, jag kraschade. Jag skjuter nu härifrån. Jag kommer, Marcus, till undsättning! Bra, fast jag håller på. Fan, jag dog! Oh nej. I got this. Ta den för fan. Oh. Vilka jävla konstig du gör med den. Jag vet. Fasen. Okej, okay. Jag vill inte att du ska missa när du åker ner dock. Jag kommer med bilen. Oh. Okej, okay, jag ser. Ja, du sköt på min missil. Ja, nu åker den ner. Den träffar min missil i luften. Men den åker ändå inte ner. Vilken jävla... Ja, men hur kan den göra sådär? Nu har vi skjuter den. Nu kraschar den. Äntligen. Bam.
Nice. Snacka om att vara lika jobbig som en fluga. Alltså. Som fluga. Okej, nu ska jag välja bästa bilen här. Eller vi kanske inte kommer förbi med någon bil här förresten. Nej, just det. Jag har inte stängt på. Eller vi måste ju självklart dra bort bilarna med de här. Nej, det kan vi inte. What? De här kan vi ta bort. Eller någon. Den där. Vänta. Vänta. Nej, jag trodde jag kunde köra den där. Wow. Nej. Nej. Den ramlade ner. Okej, ner med den här. Okej. Bort med den. Vi rensar gatorna. Från rötna bilar. Från rötna bilar. Okej, men vi måste kunna flytta på några mer. Annars kommer vi inte förbi. Ja. Den här kan vi flytta på. Så. Bam. Bam. Ser du så här? Flytta på den här. Men någon av de här måste vi kunna flytta på. Eller här. Nej. Ja, ska vi skjuta över den bilen? Nej, jag tänker att jag vill skjuta bort den här bilen. Den var i vägen. Så. Men det är ju våran bil. Ja, du vill med den. Ja. Ja, men jag är fast. Okej, jag sitter här bak på den här. Ja, den här bilen vägen. Fan, hur mycket sådana bilar har vi? Alltså, det är bara klonas bilar hela tiden. Ja. Nu kanske. Ja, nu vill jag sitta där bak. Alltså, vi så. Kommer inte komma förbi här ändå. Okej, åk ut. Vänta, kan vi göra så här? Här kan vi köra. Jag går förbi. Fan, yay! Bra värld. Aj. Går du? Ja, du är med. Ja, jag är bra. Med, jag sitter här bak. Var här, var grejen. Ja, det var en till bil här. Ja. Oh. Ja, men det här är bara saker vi ska hämta ju. Finns det någonting att hämta här inne? Ja, kolla här. Jävlar mycket grejer i bilen. Var det? Här är bak i bilen. Det är ju en lång krock. Massa liv. Massa liv. Var kommer du in? Ja. Oh, okej, okay, vill du köra eller? Ja, fan jag kör. Kör kort. Så. Jag sitter där bak. Yeah. Jag sitter där bak. Nu och kör vi vidare mot det äventyr. Och där var detta avsnittet slut. Så tack så mycket för att ni kollade. Om ni gillar avsnittet så glöm inte att klicka på gilla-knappen. Och vill ni se mer om Martin Bum så finns det självklart på hans kanal som ligger i beskrivningen. Tack så mycket för att ni kollat. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då.